Okej, innan jag fortsätter den här let's playen så måste jag bara säga att som ni kanske minns i min senaste del så var det några spillar här bakom här då, som var det på mig och de har precis kommit till attack. Så jag ligger ganska risigt till, men det får vi se hur det går. Okej. Ja, jag trodde inte jag skulle klara det här faktiskt. Men ja. Så var det med det. Måste bara hitta ett ställe där jag kan livas upp. Fast nu är jag nog på väg mot fel ställe tror jag. Ah, här är några jag dödade tidigare. Oj, de är arga på mig. De är arga på mig. Nej, nej, men snälla inte nu. Ja, men. Ah. Ah, skitsamma. Ja. Och jag har fortfarande inte kommit till det här stället dit jag ska, men... Jag vill väldigt gärna döda de där spinnarna sen, men... Jag tyckte de var riktigt coola faktiskt. De som dödade mig, alltså. Okej. Okay. Jag bara skutar förbi här utan att de attackerar mig, så blir jag väldigt glad. Utan att de attackerar mig, tack! Shit. Ja, oh, shit, pomfrit. Vad är det här för någonting? En konstig symbol i marken. Ja, spelar ingen roll just nu. Så. Förhoppningsvis så blir det här sista delen. Ska försöka få in det under 20 minuter. Just det, den här punkfåglarna är ju... Det var de som dödade mig sådär. Helt kallblodigt sist. Nu har jag övertaget, känns det som. I alla fall. Kom igen någon gång, snälla. En till bara. Så. Det är gott. Ja. Ah, jag behöver nog inte mer mat nu. En del. Jag har faktiskt inte... Jag har inte editat min gubbe sen typ här. Och det är väldigt bra, enligt mig. Sen här, tidsaxeln. Nu kommer en frukt rullandes. Jag undrar var mitt bo tog vägen. Det känns som att jag är utanför kartan, känns som. Var är jag någonstans egentligen? Jag syns ju inte ens på kartan. Ah, jag gör ett paningsrop så syns så är jag var det vet. Där! Okej. Okay. Ja, det var ganska långt bort. Ah, där är ett ben. Där. Och det är till. Nej, de var inte arga på mig. Jag trodde nästan de skulle attackera mig. Jag ska bara titta på lite. Bugga. Undrar vad som händer om jag skulle äta en frukt. Måste kolla. Oj. Oj. Jaha, det är det som händer. Ja, jag får bara äta kött. Ja. Se om jag kan ta mig till mitt bo utan att... Oj, shit, vad är det där? Vad sjutton är det där? Episk Lobolby. Vad sjutton? Vad ful? Vad är det? Ja, men shit.
Och en till stor skit. Vad tusan? Åh, oh, shit. 1000 liv. Okej, okay, här vill inte jag vara nära. Vad är mitt bo, by the way? Det var inte här. Var är så? Där. Ja, oh, jag måste förbi här ju. Det var en del här ju. Vad hände? Det är massa delar här ju. Måste bara ta alla delar. Jo, hur mycket delar det var här. Bit 5. Bit 5 igen. Jag vill inte att en sån där börjar attackera mig, för då blir jag väldigt sur. Vänta, vad händer? Är någonting på väg på mig nu? Eller på väg till mig? Åh, oh, shit! Shit! Ah, inte du, inte du! Ah, shit, shit! Åh, herregud! Åh, fy fasen! De där vill jag inte möta just nu. Ah, hjälp! Ah. Okej. Okay. Jag måste bara ta den där delen. Så. Nu är jag nog säker, skulle jag säga. Ja, ännu fler delar. Där var den delen. Och jag måste äta lite, känner jag. Sån där med. I'm hungry. Jag tror att när jag väl kommer till mitt bo så tror jag att min hunger återställs, så jag vet inte. Ha. Ha. Ska boet bli ännu större? Aha. Yes. Du har ett anspråk på det här boet. Framtida generationer kommer att födas här. Samma som förut. Jag ska bara äta lite. Eller äta. Ta det där köttet. Eller... Jag ska ta det här benet. Vad är det här? Slå 3. Jag tror att jag ska bara... För det verkar som att jag inte syns på den här kartan. Jag ska testa och gå tillbaka till huvudmenyn och komma tillbaka igen faktiskt. Ja, tack. Så, vi tillbaka hit. Det måste vara något fel på kartan där. Som jag inte kunde se mig själv. Så. Så jag kan börja med de som är här borta kanske. Nu syns jag ju där i alla fall. Ja, de var ju... De såg enkla... Ja, de var enkla att döda. Perfekt. De var inte så starka direkt om man säger så. Ah, de hade hög defens. Ah, shit, shit. Nej. Nej, det gick inte så bra. Bara gå tillbaka och fortsätta. Nej, men alltså jag dog ju utav hunger med samtidigt, så det var inte så konstigt. Men det är bara att gå tillbaka och försöka igen. Jag tror de vägen någonstans. Kör börja med en stormning kanske. Så. Så kom igen.
så det är med. De var riktigt bra på att slå var de. Så. Rar. Kök. Gött med lite kök. En till. Jo, en till. Där borta var någon. Så var en del där med. Åh, det är massa delar här. Ja, men det var ju här de där episka monsterna var och... Och där. Som alla var så rädda för. Massa små delar överallt. Det som är så bra mot att dela nu det är att sen när jag väl ska göra min gubbe inför stamfasen så... Så har jag massa grejer. Nej, kom igen. Alltså, jag vet inte om ni lägger märke till vilka delar jag får, men jag tittar faktiskt inte där när jag tar dem. Jag bara koncentrerar mig på att hitta nya delar. Men ja, det där jag får reda på sen när jag bestämmer mig för att skapa en ny gubbe då, eller vad det så. Mm, nu är det någon här borta. Har jag dödat dem förut? Nej. Oj, de var lite starka, men... Ja. Ja, nu är jag snödig. Men gud vad svaga de var. Tyckte jag i alla fall. Kan inte rusa bakåt. Jo, det kan jag. Sådär. Vad är det? Ja, det var också en som var jättearg på mig. Kan inte healas upp här. Någonstans måste jag ju kunna healas upp. Här. Okej. Sådär. Ja, men om man skulle kanske göra lite barn nu kanske. Ja, det har vi sett. Okej, oj. Nu har jag fått massa nya grejer här. Inte någonting här då, men här. Och här. Okej, okay. Och alla munnar här. Gud. Jag ska nog behålla den här för det är en bra men faktiskt. Nya ögon, jag vill inte ha några nya ögon. Nya ben behåller de jag har. Den här. En nivå 5 ska jag ha. Där. Där har vi nivå 5. Där. Det är riktiga händer det där. Sen fötter. Stormar nivå 5. Tar vi dem. De är inte så fina, men... ja. Det blir bra. Sen ska vi ha en... spotta nivå 5 om det går. Nej, det går inte. Den är jag då med. Nivå 4. Han får en liten hatt på sig. En kinesisk. Eller nej, vad är det? Ja, ah, det blir bra. Kunde ju köpt skydd, men nu kommer jag på. Ja, ah, jag har fått en achievement. Gutt. Sånt var den var för, men ja. Det är gutt i alla fall. Var var jag någonstans nu? Hit upp var jag, va? Nu kommer det nog gå lite bättre, för nu är jag mycket starkare. Där är den. Nej, nej, jag tror det var några vadelser, men det var ju bara buskar. Så, nej, inte dem. Tog de med vägen om jag skulle döda. Oj, de var arga. De var arga. De var arga. Ska upp hit.
Ja, ah, de var en Sverige. Oj, oj, vad är det där? En ko? Eller vad är det? Är det en ko? Ja, den var fin. En lägre upp, eller en högre upp. Nu är jag långt upp. Ett ben. Vad finns det här nu? Vad är det där? Ja, ah, jag vet vad det är. Jag vet vad det är. Det är en sån här, vad heter det? När man är i rymdfasen och flyger till rymdskepp över massa planeter, då kan man så här rista in i marken så här olika former och grejer. Så. Men det ska vi göra sen. Nu måste jag verkligen hitta någon jag kan döda. Jag har inte dödat någon på länge nu. Ska jag verkligen ge mig på någon där? Jag vet inte. Börja med dig. Ja, han var stark. Ja, nu är de rädda. Då utgör de inte så stort hot. Det är bra. Så, då tar vi dig. Ja. En del med. Och dig med. Ja, nu börjar jag få ont om liv. Shit, pommes frites. Åh, shit, pommes frites. Nej. Nej. Nej, men jag får nog inte in nästa fas i, eller alltså slutet på den här fasen i den här delen. Så jag tror jag får pausa där. Och så förhoppningsvis kan jag köra klart den här fasen i nästa del. Så hej då.